Så välkomna till våran lilla kanal som vi kallar Livet med husvagn och husbil. Tjingeling, häng med! Tjena. Ja, det har varit en trevlig helg faktiskt, men det har varit en inspelning faktiskt. Gumman har jobbat, men jag tänkte idag visa hur vi kallställer husvagnen. I alla fall på KB. Så nu pullar likadan. Det är ganska enkelt, går ganska fort. Börja med att tömma vatten. Här har vi färskvattnet. Rinner ut det. Det enda vi behöver göra med färskvattnet. Så tar vi varmvattenberedaren. Ja, det är gul. Så tar vi kranen här. Ska stå i mitten. Både varmt och kallt. Kör vi en stund. Så är alltid kylskåpet och frysen lite öppna. Kör vi likadant här. Och sist så tar vi muggen. Trycker, öppnar ventilen i toan. Man trycker på spolknappen. Öppnas ventilen så fryser inte det på toan. Så enkelt är det. Men ja, Polar och KB, det är de jag känner till i alla fall som man tar med på det här sättet. Och Adi och andra, de har ju vattenlås som man måste ta bort. Ska bort ett lock av glas, annars spricker den. Men som sagt, nu är vattnet nästan ute. Så vi tar muggen. Sista gör jag tömman. Så, och vi är klara med den. Ska vi stänga av vattnet eller vattenkranen. Så. Och det är klart. Det var det. Det tog 3 minuter. Så gör vi varje gång vi ska lämna husvagnen. Så det. Och det har funkat för oss. Vi gjorde likadant med husbilen. Och även gamla husvagnen. Även Solifel gjorde samma sak. Så det har funkat likadant. Alla har sönder någonting. Sen låter det gärna att kranen ska få stå upp ett läge. I köket och på toan. Mer behöver man inte göra faktiskt. Så det var dagens lilla film, eller helgens film. Vi hoppas vi spelar lite mer nytt nästa vecka, nästa helg. Men ha det, så hörs vi. Tjingeling.